Starten går om en minut. Kör till start. Fyrtiofem sekunder. Trettio sekunder. Femton sekunder. Startbilen rullar. Det är klart för start. Lopp sex. Och vi har dem med cirka 100 meter kvar till start. Där släpper startbilen fältet. Ett Jocke Sabot öppnar bra mitt i banan. Laddas fyra Easy Winner. Ett Jocke Sabot, fyra Easy Winner. Mellanhästar Jackson VS. Ett Jocke Sabot, Jackson VS på utsidan. Easy Winner som tredje. Som fjärde nummer fem, Utah Brunline. På innerspåret ser vi nummer två Milos Ganador som tredje häst. Ett Jocke Sabot släpper då ledningen till tre Jackson VS. Jackson VS och Magnus Jakobsson har tagit över ledningen. Som första häst i denna spår är Utah Brunline. Andra utvunnit för Bring Me Bayern. Tredje utvunnit nio Radio Gaga. Fjärde utvunnit tio Rosie Access. 500 meter på en 10,5. En 10,5 på tre Jackson VS med 1500 meter kvar till mål. Femte utvunnit för åtta Romantico. Invändigt avslutar sju Bugatti Miles. 1400 meter kvar till mål. Tre Jackson VS, Magnus Jakobsson i ledningen. Ett Jocke Sabot, Dwight Peters i ryggen. Fem Utah Brunline, Peter Unterstein. Det som första häst i andra spår. Sex Bring Me Bayern, Stefan Persson, andra utvändigt. Tredje utvändigt är nio Radio Gaga, Johan Untersteiner. Fjärde utvändigt är Rosie Access, Peter Sadell. Tredje invändigt för fyra Easy Winner, Carl-Johan Jeppsson, Milos Ganador med Ingves som fjärde på innerspår. 1000 meter, en 14,8. Vi ger oss då in på slutvarvet i detta fyraåringslopp. Vi har i täten Jackson VS. På utsidan finns Utah Brunline. Jocke Sabot i rygg på ledan. Tredje in för Easy Winner. Andra ut för Bring Me Bayern. Bakom finns Radio Gaga, Rosie Access och åtta Romantico som nu finns i tredje. Vi passerar 1500 meter på kilometertiden. En 14,2. 600 meter kvar till mål för tre Jackson VS. På utsidan Utah Brunline. I rygg på ledan ett Jocke Sabot. Radio Gaga spelas nu via tredje spår för Johan Untersteiner. I andra eller som andra häst i tredje spår till Rosie Access. Jackson VS. Jocke Sabot i rygg på ledan. Utah Brunline kämpar på utsidan. Mer Untersteiner i tredje genom nio Radio Gaga. Tredje invändigt för Jeppsson med Easy Winner i vida spår. Försöker åtta Romantico från kön. Mellan hästar som andra häst i andra spår 6 Bring Me Bayern. Jackson VS leder när vi svänger in på upploppet. Ut i andra spår något sådär. Nummer ett Jocke Sabot. Mitt i banan kommer då nio Radio Gaga. Jackson VS eller Radio Gaga. 50 meter kvar till mål. 9 eller 3, 3 eller 9. 3 Jackson VS, 9 Radio Gaga.
Resultat lopp 6. Här vann nummer 9 Radio Gaga och Johan Untersteiner. Två är mål nummer 3 Jackson VS Magnus Jakobsson. 3 är mål nummer 4 Easy Winner Carl Johan Jeppsson. 9-3-4. 9 Radio Gaga är uppförd av Mats Bergman i Göteborg. Svemab Holding AB och Stall Guldtrav HB är det som äger. Johan Untersteiner körde till seger och hästen tränas av Peter Untersteiner. Detta var hästens femte seger i karriären på 14 starter. Det är en 4-åring efter Go Go Gaga undan Lil Can't Be Wrong som är Janky Clyde.